Det här programmet kommer också att sändas i repris. Det kommer den 8 maj klockan 15.30. I det här reportaget ska ni få träffa några religiösa grupper som ni måhända aldrig har hört talas om. De har vuxit upp i Sverige på bara några år och ytligt sett är de olika som natt och dag. Ändå är de kusiner i samma familj, den indiska filosofin. En grupp ska ni inte få möta. Det är de 8 ungdomar som sitter innanför det här planket i 8 små rum och mediterar sedan 1 år tillbaka. De ska meditera i 3 år, 3 månader och 3 veckor. De går aldrig ut och ingen får gå in mer än deras lärare, den tibetanska laman, när han kommer upp från Mälarhöjden där han bor. De ligger aldrig ner, de sover sittande 4 timmar per natt för att vara vid ständigt medvetande. De betraktar de här 3 åren som de viktigaste i sina liv. Men vad är målet? Jo, bara den som kan förstå sig själv kan förstå andra. Bara den som känner sig själv kan hjälpa en annan. He doesn't want to actually deal with that religion. What he thinks is the problem which is in front of our face, that should be dealt first. Then religion comes afterwards. It's kind of therapy he is giving. What he is explaining is that in the West you have completely different education, but he is trying to give education to do with feelings. How to take care of their feelings, how to respect each other, how should be content. And in that way, there will be harmony and there will be peace on the earth.
if there is something that we can understand within ourselves, can give something for yourself and others. Ni minns kanske hur det började. Det var med Beatles som lärde sig meditera hos Maharishi Mahesh Yogi. Han blev den första kände gurun i väst. Transcendental meditation, TM, gick som en löpeld över västvärlden och blev vaggan för dagens indiska grupper. Ja, det var den första rörelse, utom möjligen Flower Power-rörelsen, som ju inte hade några medlemskap precis, där var jag med också. Men TM-rörelsen var den första rörelsen. Och det var ju en rörelse där man som kommer som person och liksom utsätter sig för en metod, va? Som är så gott som samma för alla, vem som än kommer. Att man så att säga lär sig att slappna av och gå inåt. Va? Och det blir som att man sitter och borrar ett djupt hål in i sig själv så att man får ett djup på sig själv. Va? Upplevde jag TM. Va? Och väldigt vilsamt upplevde jag också. Va? Men just det att det liksom... Det som... De grejer som till slut fick man tappa intresset för Maharishi och hans rörelse. Det var ju dels då att, just att det var samma för alla. Va? Och dels när det också skulle börja bli så hur man skulle se ut och vara. Att man skulle börja liksom ha slips och kostym och välklippt och sådär. När det började liksom likriktningen blev så påtaglig så kände jag att nej, jag tror inte att det riktigt är min avdelning där. Ja, hjärtligt välkomna till TM-programmet här i Stockholms närradio som sänds av Stockholms meditationscenter. TM-programmet så talar vi om transcendental meditation och TM-CD-programmet. Transcendental meditation som är en enkel, naturlig mental avspänningsteknik som man gör 2 gånger om dagen. Bekvämt sittande i stol 15-20 minuter varje gång. 50 000 svenskar har lärt sig meditera hos TM. En del av just dem går vidare till andra indiska grupper. Genom att när man mediterar så löser man upp spänningar och stress, och det innebär att man utvecklar nivåer av medvetandet av ens liv där det kanske kommer upp behov som man har förträngt, till exempel religiösa behov, känslomässiga, intellektuella behov. Det kan just tas uttryck till att människor börjar meditera och finner att de behöver praktisera någon religion. Och då gör man ofta det. Och det är också en aspekt av TM. Men TM i sig är ju ingen religion. På något vis. Sjunger de som halleluja till exempel, så känner jag, nej, ingen religiöst här. Men Bhagwan säger att Gud är livet och livet är jag. Och jag blir då på något sätt Gud också. Och så kan jag ta det. Och en religiös människa behöver inte en Gud eller tänka på en Gud. Men det finns inuti i så fall. Som varm och kärleksfull och så. Thank you.
menar, han är Gud själv, så att han kan ju göra i stort sett vad han vill. Hur vet du att han är Gud själv? Ja, det är bara en självklarhet när man träffar han. Hur var din första kontakt med Sai Baba? Full förståelse för första gången i mitt liv. Det, man var accepterad som man var med alla brister och fel. Och man var en del av det som man hade skapat. En trygghet, ett lugn. Man kände att man hade kommit hem fullt. Och det tror jag att de flesta är som åker. Som är mogna och förstår. En svensk grupp hos Sai Baba i Indien. De reser från hans tempel i Vrindavan för att möta honom i Madras. Resan tar 8 timmar. Det finns många som säger sig ha sett Sai Baba väcka upp döda och bota svårt sjuka. Tusentals, också många här i bussen, har sett honom ta fram smycken, blommor och karameller ur bara händerna. På karamellerna brukar det stå Made in Bombay. Sai Baba är en guru av sin tid. Sai Baba är Indiens mäktigaste guru. Han har miljoner anhängare här, däribland många högt uppsatta indier. Han driver egna skolor och universitet för tusentals indiska barn. Till Indien 1978 för att se Sai Baba och se för det verkligen var sant det som sades om honom, att han var en gudomlig inkarnation. Och då så satt jag utanför ett tempel i Hyderabad där Sai Baba var, och jag bad inom mig att om detta var fadern som jag hade bett till som liten, att han skulle visa mig detta. Och just efter att jag gjort den här bönen inom mig själv så kommer han ut av templet och kommer direkt fram till mig och så säger han, see here. Och sen så manifesterade en helig aska, en vibhuti kallas det. Och den tog jag in i min mun, och när jag gjorde det så exploderade i bakhuvudet. Alltså en fysisk explosion, en knäpp som så. Och då så genomströmmades jag av lyxalighet. På samma gång som bilder kom upp för mig som jag inte kunde ha någon form av relation till vid den tidpunkten. Men senare i min andliga utveckling så har dessa bilder varit bekräftelse på att jag har varit rätt. Att saker och ting har hänt på ett riktigt sätt. Och jag har förstått att jag har varit ledd av Sai Baba genom de här olika händelserna i min egen personliga utveckling. Och utan det så hade det inte varit möjligt för mig att gå igenom det som jag har gått igenom. Så att jag har allt att tacka för honom, för den förståelse som jag har fått av livet. Sai Baba är tillbaka i Vrindavan, och då är också den svenska gruppen det. Här får de se honom som vanligt varje morgon. Det kostar inget att få se Sai Baba. Att bo i hans gästhus kostar 1,50 per dygn. Är man ute i god tid kan man få en bra plats. Se honom nära och vem vet, kanske få röra i hans heliga fot.
att jag är så flygrädd. Och hela tiden när vi åkte hit nu sa jag, beskydda oss här Baba, beskydda oss här Baba. Varje gång vi landar, varje gång vi startar. Och jag var alldeles lugn. Och jag brukar ha hjärtklappning varje gång jag flyger och dörrädd. Sen varje gång han kommer ut genom porten där så börjar jag gråta. Men det går över så blir jag alldeles lugn. Och sen känner jag bara fri. Så det, jag ber inte om någonting och jag bara sitter där alldeles lugn. Och jag som är en jäktad storstadsmänniska som alltid stressar. Klar på att han vet allt som har skett i mitt liv. Och säkert mycket av det som kommer att ske. Han gifte mig och min fru. Som också var en väldigt underbar tilltagelse. Berätta en gång att han hade gett en ring. Ja, det var vid det tillfället. Det materialiserade han en ring. Han har alltså förmågan att spontant med sin egen vilja kunna materialisera det som han själv tänker på. Och det var den här ringen som jag har här. Och det var en Jesusbild på den som var den gudsbild som jag hade närmast att säga tidigare. Och det går till så att han så att säga skapar det med handen och sen så ser man en grå dimma och sen så realiseras det. Tar han upp det. Tog han ditt brev? Vad var det för brev? Det var förbönen för dem där hemma. Blev du glad? Är det första gången du träffar sig, Baba? Igår också. Och det är alltså en jordbävning invärtes. Man har inte ord för det. Fast du aldrig har träffat honom tidigare. Ja, men man har träffat honom ändå, även om man inte har sett honom. Det är liksom bara slutmålet att få se honom. Är det när han ser på dig eller när du ser honom? Det behövs. Det är när jag ser honom. Men igår så tittade han en sån där tiondel sekund bara. Och då känner man att han vet att man är där. Vad är det du får då? Är det kärlek eller vad är det? Ja, det är det. Man känner att man... att man är beskyddad, helt enkelt. Man antecknar dagens text, Sai Babas ofta enkla ord och levnadsregler. Auktoritet ger trygghet. Den gudomliga auktoriteten naturligtvis ännu mer. Många som kommer hit känner verkligen frid, trygghet och säkerhet. För oss är det motsägelsefullt att trygghet och säkerhet står att finna i just det indiska samhället med dess fattigdom och grymma religiösa lagar. Hinduismen är en religion som man kanske måste födas i för att inse dess totala och komplicerade innebörd. Ordet karma betyder handling. Det betyder också att människan står för sina handlingar, sonar
och skördar. Dålig karma, tänker jag, när jag passerar den sjuke, den blinde, den stympade. Men för min egen karmas skull är det bäst att jag visar barmhärtighet. Sai Baba utspisar de kastlösa tiggarna. Han vars far högg av honom fingrar och tår för att han skulle kunna tigga med större framgång. Och han vars mor stack ut hans ögon. Själv tror han att detta är straffet för gärningar begångna i ett tidigare liv. Livet följer stränga lagar och det här är bara ett av många liv. I vetskapen om detta, om den egna platsen i tillvaron, finns säkerheten. Vägarna är många i den indiska filosofin. En är Ananda Marga, som betyder lyxalighetens väg. Den vägen går bland annat till Ydre i norra Småland. Från det andliga träningslägret i Folkets hus i byns ena ände går läraren Dhruvananda. Han är på väg till det gamla missionshuset i byns andra ände. Grunden till den grunden som vi alla har när vi kommer hit är efter en tids praktisering av meditation så realiserar man ju mer och mer att andliga inom sig själv. Och det kan jag säga, det är det djupaste man kan realisera. Och det känns som att det är det enda man vill realisera. Så man utvecklar också automatiskt en kärlek för människoheten. Det är väldigt svårt att se hur människoheten lider. Och därför så vill vi ge våras liv i människohetens tjänst. Det är också när vi blir färdiga att vi kommer att åka till de fattiga länderna, andra länder också. Och jobba med barn i hem och katastrofhjälp. Och vi kommer att ha matdistribuering och börja skola och allt det här. Ur Ananda Margas regelbok. Även om det oändliga medvetandet är vårt verkliga mål, så är det med gurun som medium som vi uppnår det gudomliga målet. På det sättet är inte gurun en person. Gurun är en spegel.
Tittar man på honom så ser man sig själv, sitt sanna inre jag. Förhållandet till gurun växer fram ur en känsla av hängivenhet som tar tid att odla fram. Tvivel är en irrationell sak. Tvivel är mycket farligt eftersom tvivel på gurun tar bort all kraft och beslutsamhet ur den andliga strävan. Ananda Margas guru heter Ananda Murti. Orden man upprepar är Baba Nam Kevalam, bara den älskade faderns namn. Det är en speciell idé man tar i sin när man dansar. Så när man riktar armarna uppåt så symboliserar det att man dannar ett bindeled mellan jag som mikrokosmos och makrokosmos. Och när jag vänder mig mot höger så betyder det att jag är på den rätta vägen. Och när jag vänder mig åt vänster så betyder det att jag vet hur jag ska glädja min Gud, det högsta medvetande. Och när jag vänder mig framåt så betyder det att jag överger hela mig själv. Och när jag vänder mig bakåt så betyder det att jag är redo till att kämpa mot alla hindringar. Och när jag stampar så här så betyder det att jag är på väg mot seger, mot andlig seger. In our spinal cord, there are different chakras, and in the bottom, there is Muladhara chakra. From the bottom up to this place, in every chakra, there are some vrittis. Now, what are the vrittis? It is propensities or instinct. Suppose temptation, it is one kind of vritti. Suppose jealousy, it is one kind of vritti. These type of 50 vrittis are there. They are taking shelter in the chakras. And this misleads, this vritti misleads our mind. If any vritti is remaining in any particular gland, and if the vritti can influence the gland, and gland will influence the mind. Suppose somebody likes stealing. It is one kind of vritti. Chorja. That vritti is disturbing the gland. Vibration will come and glands will be affected. From the gland, hormone will be secreted. When from that particular gland, hormones will secrete, it will affect the mind. So in the world we see all are not thieves. Some gland is defected, that particular gland is defected, they are thieves. Somebody is greedy, all are not greedy. Because in a particular gland is affected by the vritti. To control this vritti, to control the gland, these asanas, we give the energy asanas. Different yogic process. So it is not difficult to channelize our mind or to rectify our mind. If mind is affected by any bad thoughts, it can be purified by the different yogic practice. If we want spiritual development, physical development is also essential. If physically somebody is not fit, he cannot do spiritual practice. We want, one should be physically fit, mentally strong, spiritually elevated. All these three things we want. For all these three progress, we are giving all the necessary things. Meditation, exercises, all yogic other practices, kirtan, which will help your mind and help your body to reach in your goal. Vibration. Dancers, ready.
One, two, three, jump. Ta ta ding ta. Ta ta ding ta. Ta ta ding ta. Ta ta ding ta. Ta ta ding ding ta ta ding. Ur Ananda Margas regelbok. I sin högra hand ska dansaren hålla en symbol för livet, vanligen en kniv eller ett svärd. I den vänstra handen ska dansaren ha en symbol för döden, en brinnande fackla, en orm eller en dödskalle. Har dansaren inte de här symbolerna ska han föreställa sig att han håller dem i händerna. Tandava är en dans, en maskulin dans. Den görs bara av män. Den ökar och utvecklar de maskulina tendenserna i män. Det ger massa mot, det ger massa aktivitet. Man blir urädd, man är inte rädd längre. Varför får inte kvinnorna göra den dansen? Den dansen har ingen positiv effekt på de feminina tendenserna. I India förr så gjorde kvinnorna tandava och de fick mustasch. För den har en positiv effekt på de maskulina hormonerna i kroppen. Ananda Marga-lärjungens dagliga schema börjar klockan 4 på morgonen och slutar klockan 11 på kvällen. Tiden däremellan är inrutad i ett noggrant mönster av meditationer och yogaövningar som gör att lärjungen inte kan tänka på någonting utöver sin träning. Efter en tid i detta inrutade och auktoritära mönster upplever han en stark känsla av problemfrihet, lugn och trygghet. Han upplever också sinnestillstånd som vi i väst bara tror är möjliga med hjälp av droger. Hans mål är att lyckas ge upp det egna jaget, identiteten. Ananda Marga är en teknisk väg till lycksalighet. I den indiske yogins värld finns inte bara fysiska varelser. Han säger sig också ha tekniker för kontakter med det okulta planet. Det ingår nämligen också i Ananda Margas hemlighetsfulla verklighet. Spirits, Duvananda. People tell spirit, but we tell luminous body. But their body can be visible before the sadhak, before the spiritual practitioner, but before others, it is not visible. Yes, I see.
kasta alla gamla kläder. Jag ska bara bli röd. Vill färga om. Jag kommer till skolan rödklädd och med den här malan. Och vad som händer då, det vet jag inte. Vad gör du i skolan? Jag är speciallärare. Jag jobbar främst med tre flickor på högstadiet. Och det känns lite läskigt att komma tillbaka till skolvärlden. Jag vet inte om de förstår. Det här, på det här, att leva på det här sättet, att vara kärleksfull, vara som man själv känner och så, det är en ny sorts människa. Och kan vi bli många sådana, så då kanske det finns en chans att det ändras. Att vi inte, ja, jag vet inte, det kan bli atomkrig, det kan bli vad som helst om det fortsätter som det är nu. Men skulle vi bli många röda så kanske det kan ändras, vad vet jag. Mästaren kom upp på berget, vände han sig långsamt om och talade följande ord till människorna. Lyssna till Radio Krishna. Hur firar ni jul egentligen? Vi firar inte jul. Vad gör ni, vad gör ni på julafton då? Som en vanlig dag? Ungefär som vi brukar göra. Varje dag är en helig dag för oss. Så ni ger inte julklappar åt varandra? Nej. Men blir inte era barn ledsna då? Eller då? De vet ingenting om julklappar. Varför inte det? Vi ger aldrig några julklappar. Ja, men era barn, de kanske inte vill bli Krishna, medvetna. Nej, men de vill vara som vanliga. Eller... Men de trivs är bra ändå. Ja, de är. Kommer Gud ihåg alla ens handlingar sen, om man till exempel tar godis från Konsum eller något sånt där? Vad får man för straff då? Blir han blomma nu bara för att jag har gjort det? Nej, det tror jag inte. Vad säger han om det då? Ja, det vet jag inte riktigt. Det är lite komplicerat. Jag känner till alla reaktioner på handlingar. Nej. Själva principen är i alla fall att varje handling har en återverkan. Vad kostar en Krishna lunch? Krishna lunch? Ja, ja. Om du kommer ut till oss på Karsten så får du gratis lunch. Kostar ingenting. Men om du vill gå till restaurangen och äta lunch här så kostar det lite grann. Vad skulle jag säga? Vi gör lite introduktion först. Innan du tar in nästa telefonsamtal.
Nej, det är unga killar va? Ja. Ska vi köra för jingel då? Ska vi köra både rysjingel och den andra jingel? Ta vår ryss- och kyrkjingel. Vilka var ni för sådär en 10-15 år sedan? Och vem var du, Vegavan? Ja, då var jag student i Uppsala som studerade nationalekonomi, filosofi och psykologi. Och vi bodde båda mer eller mindre tillsammans och har varit vänner sedan många år. Och var väl lite grann av rebeller i Uppsala. Och det fortsatte vi med i princip också därför att vi sökte kanske någonting annat än det etablerade. Ska få göra en karriär och tjäna pengar. Och så småningom så beslöt vi oss för, vi hade intresse för filosofi. Och beslöt oss för att göra en resa runt omkring i världen och se oss omkring innan vi liksom satte fast i spåret så att säga. Jag kommer ihåg just vi frågade på institutionen där, filosofiska institutionen där vi båda studerade filosofi, om de hade en litteratur om indisk filosofi, men det sa de att det fanns inte en enda bok. Så jag tänkte vi kan väl åka till Indien och se i alla fall om vi kan hitta någonting. Och ja, Bhagavad Gita som är den vanligaste utan de indiska, det hade vi ju fått reda på och läst mycket. Men det var på vägen till Indien i Afghanistan som vi kom i kontakt med just den här Krishna-rörelsens version av Bhagavad Gita och som fängslade oss väldigt mycket. För det här fan, då kunde vi se att det finns människor som lever någonstans, även fast vi inte har träffat dem än, som följer, verkligen följer detta. Som har, för det var ju det som var det väsentliga, det rent praktiska engagemanget. Vad ska man göra med sitt liv helt enkelt? Inte bara liksom sitta och diskutera om indisk filosofi på lördagskvällar eller något sånt där tillsammans med vänner. Jag hade gjort till leda kan man säga, suttit och diskuterat. Och byggt upp filosofier och idealer. Ja, vi har ju radband i såna påsar som vi använder för att skydda radbanden. Så finns det ju ett radband här med 108 olika kulor. Så man läser hela mantrat då. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Och så nästa kula. Hare Krishna och så vidare. Så gör man det 16 gånger. Man går runt så här en gång, två gånger och så 16 gånger. Det är minimum per dag. Så det blir ju en del. Men anledningen till att det fungerar är att skillnaden mellan Gud och oss är att Gud är absolut och allsmäktig, så att det är ingen skillnad mellan han och hans namn. Det är liksom skillnad mellan mig och mitt namn och dig och ditt namn. Jag kan stå i rummet bredvid och säga Ingrid, Ingrid, Ingrid. Det är inte någon Ingrid där för det. För du sitter ju här. Medan vad gäller Gud, han är alldeles närvarande. Då har det Krishna. Krishna är där i sitt namn. Kraften finns där och den renar vårt sinne. Så att de här två höljerna, den här grovkroppen och det här, den psykiska kroppen så att säga, det renas av att höra detta. Och så småningom så kan ursprungliga livskraften lysa igenom. Och då upplever man Krishna.
simply creating a philosophy. There's no life after death. There's no meaning to this life. Simply, it's all one. You should enjoy as much as possible. Enjoy the body. And what is the greatest enjoyment in this material world? Sex life. Cat and dog sex life may be great for the cats and dogs. And for such people who want it in this very lifetime, even those who proclaim it is a form of yoga, or proclaim this is a great philosophy of life, then next lifetime they can become cats and dogs. The cat and dog, he can have sex right on the street. Nobody's going to mind. See, if you, of course, I don't know about nowadays, but used to be if you had sex on the street, they would arrest you and throw away the key. But nowadays, I don't know. But anyway, if you want to do that, then Krishna says, very good, very good. I have the perfect body for you. You can become a dog. And you see, there are plenty of she-dogs and he-dogs, and they can have sex right on the street, and nobody's going to mind. They'll think, oh, isn't that cute? You have perfect facility. But this human form of life is different. You see, all right, we admit sex pleasure is the greatest pleasure. And that is why certain people can use that and turn it into a philosophy and make a lot of money. But this has nothing to do with the consciousness or the soul or that which happens after death. At the time of death, the soul goes somewhere. Then where does it go? It goes somewhere. Life is a constant. It's an eternal thing. We are not made of chemicals. That is what those scientists decided. We are not made of chemicals. There's a life there, a consciousness there. What is it? How to understand how this body is working? What is the force in this body? And then deal with it properly. Because sooner or later, and most likely sooner, we're going to get hit right in the nose by the reality of the situation that, wait a minute, you're not this body, and now you're responsible for your actions. By karma, as you act, so there's a reaction. Of course, people don't want to accept karma because they think, well, wait a minute, if what I do now creates actions and reactions in the future, this is very dangerous. Therefore, better I forget about it. Ostrich philosophy. Of course, ostriches don't stick their head in the sand, I found out from the Australians. But anyway, the idea is that one just stick his head in the sand and forget about the way the laws of this material nature are structured. Forget about the fact that as I act, I have to suffer or enjoy. And that if I am simply using this lifetime simply to enjoy, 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 pretty soon I have to start reaping the results of my suffering, my bad karma as well. So one has to understand that karma is there. It's a law. Don't think it's so fantastic. It's not science fiction. This is reality. You can become a cat or a dog. Na. Na. Aldrig. Aldrig. Prarishet. Prarishet. Jubla. Jubla. Priam. Priam. Angenäm. Angenäm. Prapya. Prapya. Uppnår. Uppnår. Cha. Cha. Också. Också. Apriam. Apriam. Obehaglig. Obehaglig. Sthira buddhi. Sthira buddhi. Självets intelligens. Självets intelligens. Chakulasahan. Something's happening and my plug is coming out. It's these. Now we got this. Okay, business. Tabi to gai bo, hari namo suke apurado. Do I even?
tycker inte du det är trist att vara kvinna här? Att kvinna, att som tjej sitta bakom männen alla gånger. Tycker inte det är tradigt? Jag tycker inte det spelar någon roll alls. Det är liksom, om man ser, vi är ju inte den här kroppen. Utan vi är ju andesjälar. Och för andesjälarna spelar det ingen roll om de sitter längst fram eller bak. Bara att man har olika roller. Och vi tjejer, vi är inte sämre värda bara för att vi sitter bak. Utan det är bara olika roller, det är inte olika värden. Som man kanske kan tro att karlarna är mer värda då för de får stå fram, men det är inte så. Vad tycker du om att kvinnor och män är så pass separerade också i det dagliga livet då? Det är nästan en förutsättning för att det här ska funka. För att vi ska ju leva i celibat då, och inte ha för mycket med varandra att göra. Om vi skulle springa hur som helst och prata så, det skulle bli väldigt svårt. För det är ju så lätt att man blir förtjust i någon och sådär. Sen är det ju kört. Så då är det bättre att det är lite sådär. Det är så genomtänkt det här liksom. Så att det kan verka konstigt då när man ser det första gången. Men det är alltid någon mening med det. Så det... Sexliv, eftersom du har varit i grupp 8 och så. Där man ganska högt värderar kvinnans sexliv och så. Saknar du inte det? Nej, det... Om det hade varit på det sättet att jag hade kommit hit och inte fått någonting istället för alla de här sakerna då som man tycker att man skulle sakna, då är självklart att det skulle vara besvärligt. Men när man får, som vi säger, en högre smak, det är väldigt svårt att veta egentligen vad det handlar om förrän man har upplevt det. För det tänkte jag när jag kom i kontakt med rörelsen först, att det är ju omöjligt, alla de här sakerna. Sex, det är ju en självklarhet. Varför ska det är löjligt verkligen att man inte ska få hålla på med sånt. Men som sagt, det kommer ju förmunda, men det är oväsentligt helt enkelt. Man tänker inte efter sådana saker längre. Det är inte så mycket man avstår från egentligen. Det är ju droger och köttätande och så här olovligt sexliv och massa spel och så. Och det är ingenting liksom. Om man jämför med vad man får då. Jag kunde aldrig säga att jag var lycklig. Nu kan jag säga att jag är det. För att då levde jag alltid framåt och bakåt. Liksom. När jag har gjort det och när jag har gjort det, då ska jag bli lycklig. Liksom. Man tänker ju så. Och så gamla människor, de sitter och tänker tillbaka. När jag var i 20-årsåldern, oh så vacker jag var och vad lycklig jag var då. Liksom. Men människor där ute, de är aldrig lyckliga i nuet. Liksom. Men det tycker jag att det är nu. Alla de här skalen faller av när man kommer hit. Man är inte den stora stjärnan, den stora socialisten som jag trodde. Och så. Det existerar inte längre, utan vi är andesjälar. Och vi kan alltså umgås på den plattformen på mycket bättre sätt. Hur ska vi leva tillsammans, utan skilsmässa? Fridfullt ska vi leva, Krishna-medvetande. Fridfullt ska vi leva, Krishna-medvetande. Jag lovar att alltid tjäna och hjälpa honom. Jag lovar att alltid tjäna och hjälpa honom. Ni byter gillangen. Madhupuri sätter kumkum i hennes panna och hårbotten. Där också. Och Kishori kan knyta samman. Eller sikta rätt. Härmed förklarar jag också för att gifta. Så vad gjorde du när du märkte att du ville gifta dig? Jag gick och talade med min andlig mästare. Vad sa han då? Och han sa, ja, han hade ungefär väntat på det här och gav sitt godkännande till. Föreslog han en brud eller var det du som föreslog? Ja, han föreslog.
Vem kom till dig och frågade om du ville gifta dig med Mats? Det var tempelpresidenten här i Korsnäs som jag känner mycket an. Jag litar mycket på. Så han kom och sa att de hade tänkt att det skulle vara bra. Så jag tänkte ett tag på den, så tyckte det var bra idé. Kände du Mats förut då? Ja, jag har ju bott här ungefär 1,5 år. Så länge har jag också känt honom. Har ni brukat prata med varandra förut eller så? Ja, lite, inte så mycket. Så hittills vi har levt som jag som är nunna och han som är munk, så man har inte så mycket att göra med varandra då. Men vi har ju lite ganska likadana tjänsten här, så på så vis måste man vara lite. Vem ska du älska mest nu då, Krishna eller Mats? Krishna. I motsats kanske då till ett äktenskap som ingås i samhället idag, där man strävar efter att tillfredsställa varandra och bygga upp någonting gemensamt för sin egen skull, så använder vi här äktenskapet som ett medel att tjäna Gud, tjäna Krishna. Och på så sätt så har man alla fördelar, därför att det blir i ett evigt perspektiv så blir det goda efterverkningar på sådant. Medan om man tillfredsställer varandras kroppar och sinnen, som då är helt tillfällig art, de förtvinar. Till slut så finns det ingenting kvar. De har bara levt runt en stund. Så. Vishnu, Vishnu, Adaya, Adaya, Krishna, Krishna, Vishitarana, Vishitarana, börjar man med att ta på sig en ögonbindel om man vill det, för att gå in i sig själv. Så det handlar om att gå in i sig själv. Och håll munnen stängd hela tiden och andas genom näsan. Då ska man grunda sig alltså. Lite lättböjda knän. Och så tona lite inåt. Och låt hela kroppen följa med i den här andningen. Så. När du håller på sig i 10 minuter så kommer massa känslor upp här från sexcentret, livets center. Och då lever vi ut om vad det nu blir, om det är gråten, det är skratt, det är skrik eller vad det är för någonting, massa förtryckta saker som finns inuti oss. Och det ska det ut, vara ut med det. Och sen när det är klart, låt kroppen vara igång hela tiden under den här utlevelsefasen. När det är klart kommer vi in till nästa stad, själva ho-stadiet. Och då står man på stället och hoppar med händerna uppsträckta och ropar ett mantra, ho, långt nerifrån sexcentret. Det finns en speciell indisk filosofi bara för västerlänningar. Bhagwan Rajneesh heter gurun. Och det här är hans mest berömda meditation, ho. Den förkroppsligar hans idé om den västerländska människan som ett offer för kaos. Bara genom att förverkliga detta kaos och ta sig igenom det kan hon vinna sinnesfrid. Hans rörelse är en förening av västerländsk terapi och österländsk filosofi. Länge har han spått religionens återkomst i de rika länderna.
Själv har han snart 100 000 rödklädda lärjungar i väst. Bhagwan Rajneesh, sexgurun, populärt kallad. Nu reser hans terapeuter runt i väst. Själv har han nyligen flyttat från Indien till USA. Nu, hur länge sedan var det vi var i Berlin? Det är 2 månader sedan. Hur känns det nu då? Jättebra. Vad har hänt sedan dess? Och har hänt massor. Vadå? Ja, det är inga liksom... Inget, alla begrepp som jag hade förut, de har helt förändrats. Ingenting som stämmer, tycker jag. Det var som en dröm. Det tog ungefär 14 dagar, 3 veckor till jag kände. Och kände att jag älskar Bhagwan. Och det känner jag att jag gör, för jag tycker att... Ja, hans teknik och det han säger har gjort liksom att jag får vara mig själv, som jag en gång föddes på något sätt. Därför älskar jag honom. Han har blivit mitt nya överjag, tror jag. Din pappa? Säga. Nej, överjag. Alltså mitt samvete. Mona som var förut. Och jag tänker på det så tycker jag, usch. Men Satprem, det är liksom jag. Och jag försöker leva som jag känner. Och det är inte alltid det stämmer med vårt samhälle. Men då finns Bhagwan där uppe och så säger, gör som du känner, Mona, det blir rätt. Gör som du känner. Så gör jag det. Och så mår jag bra. Det kan vara att stå för att jag är arg. Inte liksom flina upp mig för att jag ska... Ja, göra mig till eller att det ska passa. Och det är att jag trivs mycket bättre med mig själv nu. Men det känns som att när man väl har blivit tilltalad där... Så ju, till Bhagwan i sig själv, om man uttrycker sig så. När man väl har blivit tilltalad där så... Så händer någonting, vare sig man träffar honom rent fysiskt eller inte. Det känns som att man utvecklas vare sig man vill eller inte också faktiskt. Det är inte alltid man vill, för det känns läskigt. Man törs inte och tror att det ska vara farligt att ta ett steg till in i det okända. För han drar ju en hela tiden mot djupare och djupare dimensioner, man ska säga, som är okända. Man, liksom det blir svårare och svårare att kunna förklara saker med huvudet. Va? Och en grej som det handlar ju också om, det är att komma ur huvudet. Va? Så fort man är ur sitt huvud och alla sina tankar... Så är man väldigt nära Bhagwan. Jag kände... Jag hittade hem. Äntligen. Det kändes som att jag varit på en resa länge, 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 länge. Alltså tusentals år på något sätt. Och i, som i en mörk skog och letat och letat och letat efter en liten ljusstrimma. Och så plötsligt upptäckte att här är allt jag har letat efter. Alltså. Jag är hemma. Jag satt och grät en... halv dag liksom bara av lycka över känslan att ha hittat det. Vad är han då för dig? Ja, det är så svårt att svara på. Han är ljus, kärlek, sanning. Liksom min guide till att hitta det som är sant i mig från stund till stund liksom. Och vägen dit är via terapier, eller? Ja, det kan man inte säga heller. Terapier är en liten del av det hela. En bra öppning, tror jag, för västerlänningar. Vad är slutmålet då? Slutmålet, ja. Att vara helt ren. Att vara helt klar. Helt medveten. Det som kallas upplyst. Det tillstånd som Jesus hamnade i. You aren't ready because you're all looking at me, wondering what's going to happen next. And the thing is, you Swedish idiots. The thing is, it's already happening. It's always already happening. Ha, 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 ha. What a good joke. What I'm trying to do is through some invisible process, which I call alchemy,
or resonance, and which is the same as we knew in India as satsang, ultimately, something passes. One of the basic principles of Zen Buddhism is a communication beyond words. This is a communication beyond words. It's like catching the measles, as Bhagwan used to say. The process of working with your energy, communing with you and your energy, is to simply, in the terms I used yesterday, to take you into the part of you that is in the sea and knows itself to be in the sea. Not as a mind idea, which I'm partly passing it over to you right now in that form, but as an existential taste. Yes, this is the sea. And I am in it, and so is everything else. So is that person sitting across from me. So are those other people on the other side of the room. So is this sound. So is this wooden floor. So is the silence. So is the air. This moment is the sea. When you're in the moment, you're in the sea. And when you're in the sea, you're in the moment. They're identical. To be in the sea is to be here and now. Because otherwise, it's just knowledge, or belief, or faith, or conviction. But when you're in it, it's just so. It's just so that I am here. And I am that I am. And that is this thing called life. Get a gun from you, Lip. I'm holding my heel to Jackson.
Alive, vibrant, but you're not letting the movement happen. It will find its own way of expressing itself otherwise, within you, feeling channels downwards into your being. And you'll feel more alive, more deeply, not just expressing yourself in the universe that we share, but meeting the depths of the ocean, where you connect with the ocean in your origin. Move to the source from which all movement, all sound, all thought comes, and you're connected with the life force itself. Drop away from the surface of your personality. Let it be there on the surface and fall to your center, which is always still. Even when it's tremendously alive, it's always still. It never goes anywhere. A Zen master is asked as he's dying, "Where are you going now? Do you know?" And he laughs and says, "I will be here. Right here. We're always right here. We never go anywhere. We belong to the original stuff of which the universe is made. And the rest is just a leela. Just a game, just a dance on the globe. Taste it if you can, your origin. And you'll start going home. This is what is meant by going home. To fall to your center, where the game began. The game that we've forgotten is a game, and we can remember is a game. And then we can play it with laughter, with lightness, with freedom, with a buoyancy. Because we're not caught up in it anymore. We don't take it seriously anymore. We're connected with the origin. We are love. We are love. We are. We are love. Skulle du göra vad som helst för Bhagwan, som han bad dig om? Ja. Det skulle jag. Det här programmet sänds i repris lördagen den 8 maj klockan 15.30.